Jag tycker att vi ska börja. Så jag skulle vilja be er att ta plats. Det är många som fortfarande är på väg in, så jag ger er en halv minut till att sätta er ner. Igår hemma efter middagen så fick jag ytterligare en reflektion om varför vi är här idag. Jag tror att jag har en enda bild, fotografi på min farmor. På min farfar har jag kanske 10, men han blev också mycket äldre. Mina föräldrar 100. På mig själv finns det kanske tusentals fotografier. De flesta har jag nog inte ens sett. Men mina barn, de har en oändlig massa avbildningar. De är ständigt uppkopplade. De dokumenterar. De är online. De lever i en värld där det nästan inte kostar någonting att göra allt detta. Och det är bland annat därför vi är här idag. Välkommen till Fotografiska museet. Jag heter Ann-Kari Denius och jag är kommunikationschef på Ratio. Och vi är här idag för att med Jan Jörnmarks bilder som inramning diskutera ett Sverige i förändring. Och med de fotografierna som utgångspunkt så vill vi ge nya perspektiv kring industri- och tjänstesamhällets framväxt och utmaningar. Idag inleder vi en diskussion. Vi kommer inte ha några färdiga svar, utan vi ska utforska det här. Om hur Sverige förändras när ny teknik, global konkurrens och ständig förändring hör till vardagen. Programmet som också är utdelat i lokalen är uppdelat i 3 avdelningar. Och vi kommer varva inspel från ny forskning från Ratios medarbetare med inspel från paneler. Och vi har bett några personer att ta extra framträdande roll här idag. Jag kommer presentera er vartefter ni tar plats i diskussionen. Vi är särskilt glada att vara på Fotografiska museet. Också för att det ger den här extra perspektivet. Eller vridningen av perspektiv som vi vill åstadkomma. Det här är dessutom en plats som har genomgått en väldigt stark förändring. Och idag fyller en helt annan funktion än då den skapades, byggdes. Och jag vill redan nu rikta ett stort tack till Fotografiska och våra andra samarbetspartners, Almega, Teknikföretagen och Swedbank, som gör det möjligt att få genomföra det här seminariet idag. Och det är också väldigt roligt att kunna få höra grundaren, mannen bakom idén till Fotografiska museet och museets vd, Jan Broman, berätta lite kort om hur den här idén förverkligas. Välkommen upp på scen. Tack för det. Du berörde ju 2 saker som har varit väldigt viktiga här. Dels förändring såklart i själva platsen och huset som då från början byggdes för att vara Stora Tullhuset på Stadsgårds. I Stadsgårdshamnen som var en livlig hamn på den tiden. Och till idag att inhysa ett av världens bästa museum för fotografier. Det var en lång resa. Det har stått tomt dessutom då i 25-30 år i princip med bara kringverksamheter i huset. Så det här huset har verkligen genomgått den här industriella förändring som vi ser på bilderna runt omkring. Men sen dessutom så berörde du en sak som vi själva väldigt ofta poängterar, och det är att bilden är demokratisk.
idag. Tidigare så var man hänvisad till filmframkallning. Det var dyrt, väldigt få förunnat att kunna kommunicera med bild. Idag är verkligen bilden demokratisk. Och alla har tillgång till, alla tillgång till bilder. Och man ser det finns ett par tricks för att ta bättre bilder. Ett är att ta väldigt många fler. Det är ett ganska säkert tips. Och med dagens teknik så kan alla ta många bilder. Och det gör att vi tar bättre bilder. Men nästa generation dessutom kommunicerar med bild och sliter och slänger bild på ett helt annat sätt än vad vi någonsin har sett. Så nästa generations konsumtionsmönstra bild är ännu mer spännande. Och det är väl det som lite grann fotografiska bygger på. Kommunikation och upplevelse, fast att vi gör det från ett kulturellt perspektiv. Vi bygger utställningar utifrån det vi tror att folk vill se. Och vi har lyckats ganska väl. Vi startade i maj. Mindre än ett år sedan. Ja, 7 månader, 8 månader. Och vi har lyckats locka någonstans 300 000 besökare. Och är idag, tror jag, störst i norra Europa. Inom segmentet kultur, visning av kultur. Jag måste också fråga dig, hur många anställda har du idag? Vi räknade ut idag, vi är 55 tror jag i huset idag. Och jag såg någon rapport om att Stockholms stad och staten skapade 2 kulturarbetsplatser förra året i Stockholm. Och ni som är företagare, många av er här, vi har gått då från 2 anställda kan man säga till 55 på ett år. Och dessutom invigt en verksamhet som öppen 10-21 varje dag i veckan utom nyårsafton, julafton och midsommarafton. Och allt vad det innebär i växtverk. Och dessutom är det ett av anställningskriterierna kan man säga var att man inte hade jobbat inom museal verksamhet innan. Så vi hade dessutom ingen här som hade gjort ett museum förut. Utan alla var helt nya på sina arbetsplatser på sina arbetsuppgifter. Ja, ja. Men det gjorde vi. Man ska inte säga att museer gör fel. Vi vill ju bara göra annorlunda. Och vi vill ha en tillgänglighet och vi vill att man ska känna att man är på en plats som tycker om en som besöker. Och det är nyckeln till fotografiska. Vilken underbar introduktion. Tusen tack, Jan. Och hoppas att ni får en jättebra kväll. Och med det som bakgrund så ska vi nu få lyssna och se Jan Jörnmark och Annika von Hauswolfs fotografier. De ska prata om skapande förstörelse och digitalisering och beskriva tjänstesamhällets framväxt och utmaningar. Jag lämnar platsen till Jan och Annika. Varsågoda. Tack för det. Jag kommer att prata först. Sen så kommer Annika att sluta. De bilderna som ni ser här medan jag pratar är allihopa Annikas bilder och de kommer från Förenta Staterna. Från en resa som Annika kommer att prata om sen kort. Och egentligen om det sista projektet som jag håller på med nu och det är ett projekt som handlar om globalisering och där samarbetar Annika och jag. I vart fall förändring och kommunikation med bilder, det är det som, om man skulle presentera det jag håller på med och de här bilderna som jag kommer att gå runt här sen och prata med de som är intresserade. Det är det som de här bilderna handlar om egentligen. Jag är egentligen ekonom. Jag doktorerade en gång i tiden i ett ämne som heter ekonomisk historia, som ingen människa vet vad det är för någonting. Jag höll på och skrev en mängd böcker i det, som naturligtvis ingen människa läste, som det här med akademiska böcker. Samtidigt jag var fascinerad av, det var förändring och jag hade ju en aning om också att den här typen av förändring som vi lever i, som handlar om, för det enda jag skrev om egentligen, trots att det var ekonomisk historia, så arbetade jag med tiden efter 1950 eller till och med 1960. Jag hade en aning om att det där var sånt som skulle kunna intressera betydligt fler människor än de som bara fanns i lärosalarna på Göteborgs universitet, på Handelshögskolan eller på Chalmers. Å andra sidan så du kan skriva dessa böcker och du kan skriva böcker för att, jag tänker att för säkerhets skull vid ett tillfälle, jag skrev en bok som jag blev docent på, som jag sen tog bilder på sätt och vis. Den här bilden av swimmingpoolen där borta handlar om den boken. Fast den boken, det var inte med någon bilder på en swimmingpool, den var 160 sidor tjock. Och för säkerhets skull, för att ingen människa skulle läsa den, så 40 av de där 160 sidorna var fotnötter också.
Vilket är ett klassiskt akademiskt sätt för att hantera, eller väl att slippa förändring egentligen, för att om ingen läser det man gör så kommer man inte att... Och samtidigt som sagt, det man höll på med var intressant och det var svensk och internationell samtida handla om. För det vi lever i och som hade fascinerat mig sedan tidigt 1980-tal, jag tror det fascinerar mig egentligen från början som en bild, därför att runt 1980 gjorde jag två resor till två utav västvärldens mest industriellt förändrade landskap. Det ena var till Detroit som redan 1980, kan se bilder utav det här, redan 1980 befann sig i upplösning, och andra var till Vallonien, och man satt som svensk 20-åring lite naiv och såg saker och ting som man inte kunde förstå. Så på sätt och vis så var det nog bilder som fick mig att bli intresserad en gång i tiden också. Och denna förändring, om man tittar på de här 60 åren, om man skulle ta det i en bild, hur snabb har den varit och hur nödvändigt blir det att förändras? Och för den delen för oss akademiker också, hur nödvändigt blir det inte att kommunicera om varför det där händer? Så att vi ett tillfälle och fick en ögonblicksbild av det på ett tåg i Tyskland. Det var 2002. Jag råkade läsa en artikel på min dåliga tyska i Die Welt om att det var 50 år sedan den första tyska pizzerian hade öppnat. Och detta var en fantastisk händelse. Det var en pizzeria nere i nära en amerikansk militärbas faktiskt. Det var någon vindfaren italienare som tog sig upp till amerikanska GIs för att de skulle få pizzor som de vana från Brooklyn. Det var den första tyska pizzerian, så slog den där idén, för jag hade skrivit en doktorsavhandling om europeisk kodindustri 1952, för 50 år sedan då, 02. Ja, det var ju då den där tyska kodindustrin var i absolut centrum utav europeisk politik, ekonomi. Den skapade den europeiska kol- och stålunionen som idag är EU. Och sen så gick det 50 år, och vad var då den här kodindustrin? Ja, den hade krympt ifrån 600 000 man till 30 000 man. Och de där 30 000 tyskarna fick ungefär 1 miljon tyska mark, som det handlade om på den tiden fortfarande. För att ta sig, det var subventionerna framåt 02. Det enda de hade kostat de sista 30 åren, det var en massa politisk kapital för hur man skulle undvika och avveckla det. Så slog mig idén att hur många människor jobbade i den där pizzaindustrin. 50 år senare, sen gjorde jag ett överslag, jag tvingade min lillebror, som på den tiden fortfarande inte hade hunnit bli riktigt tysk, så han var fortfarande gick och pratade med. Han gick runt sen nere i Freiburg och räknade tyska, hur många pizzarestauranger fanns det, sen extrapolerade vi från det där. Och vi kom fram till att det fanns ungefär minst 130 000 man sysselsatta i den tyska pizzaindustrin 2002. Och det är inga problem för att se samma jämförelse i Sverige också. Hur vi rör oss från den här industrin till ett samhälle som är upplyst. Tänker den förändringen också. Tänker någon som i Sverige hade sagt samma sak. Eller tänker någon på Deutsche Bank, en framsynt analytiker som har sagt att nu ska vi inte investera någon mer i de här kolgruvorna. Det handlar nu om att ta sig till snabbmatsindustrin därför att tyska husmödrar kommer att jobba. Den mannen hade inte fått någon, hade varit till... Ja, han hade inte fått löneförhöjning, den saken är klar. Nej, det handlar om en enorm förändring. Och det handlar om en förändring som kan se bilder här. Det här är från Las Vegas. Det här är platser som i vissa fall faktiskt 47-våningshus på en av bilderna här som vi aldrig har, ingen har flyttat in i överhuvudtaget. Platser som lämnades innan någon flyttade in det. Det handlar om en sån enorm förändring som utmärker vårt samhälle. Så det jag har tänkt, som jag tänkte länge, det är att det är nödvändigt för oss akademiker att kommunicera runt den. Därför att om vi inte kommunicerar runt den så skapar det här egentligen bara en förfärlig massa alienering. Jag hade en period i sociologi faktiskt en gång i tiden, så jag lärde mig förfärligt många fina ord också. Alienation, främlingskap, varför händer det här? Och det är det där främlingskap också som leder till olika former av ytterligheter och förändringligt ifrågasättande av de drivkrafter som är helt centrala i vår civilisation. Jag har haft den här tanken att det är nödvändigt att kommunicera runt det. Och sen kommer Annika att prata mer om det här med fotografering också. Hon är en mycket bättre fotograf än mig dessutom. Men det jag upptäckte, det var det här med digital teknik och hur man kan använda den digitala tekniken. Egentligen göra om det yrke jag hade haft också till en elektronisk tjänst. Hur man kunde börja kommunicera med hjälp av bilder, man kunde lägga upp dem på internet. Man kunde skriva om vad som hade hänt på dessa platser.
så kunde man göra det i form av, som jag gjorde på mitt enkla sätt, jag gjorde det egentligen i form av serietidningsform. Om ni besöker min internetsajt jonmark.se kommer ni att se det där, hur varje sån här bild följs egentligen utav en rad där jag ger min version. Det är ju den stora fördelen också med den typen av envägskommunikation. Man har alltid rätt, va? Och varje bild följs utav tre punkter, sen är det bara att följa vidare. Och det var som någon sa att egentligen är alltihopa som en serietidningsstrip. Vi insåg att jag hade egentligen gjort en elektronisk variant utav de där serietidningsstripparna som fanns i Värmlandstiden när jag var liten. Men det var tekniken gör möjligt idag. Där fanns det ingen som trodde för 5 eller 10 eller 15 år sedan. Och som sagt, det är det som det här projektet handlar om. Det handlar om ett samhälle egentligen i ständig förändring. Och en nödvändighet utav att bejaka den där förändringen. För om man inte gör det, ja, då blir man kvar. Det finns inte heller något hopp om att stanna. Och det är det som jag har haft denna enorma förmån och som... Ratio har ett stort antal projekt som handlar om också. Och förklarandegöra detta. Och göra det på ett sätt där bilder har blivit kommunikation. Och som min stora idol Josef Schumpeter skulle ha sagt, nej, det var nog något innovativt trots allt det där. Och dessutom snodde jag rätt idéer vid rätt tillfälle. Annika? Ja. Dags för mitt försvarstal. Jag är alltså bildkonstnär och professor i fotografi vid Göteborgs universitet. Jag är inte så bra på att improvisera som Jan är, så jag läser innantill. När jag började fotografera för cirka 20 år sedan så var det med intentionen att bli dokumentärfotograf. Det visade sig vara väldigt svårt och för mig direkt omöjligt då ansvaret att förmedla en annan människas sanning på bild trädde sig övermäktig. Jag började då iscensätta egna bilder, egna sanningar. Och jag har under årens lopp använt mig av modeller för att gestalta mina idéer och visioner i bild. Jag har också använt mig av rum. Rummen har varit ödsliga, tomma, saknat en narrativ rekvisita. De har fått representera en tankebubbla, mer av ett existentiellt rum till skillnad från en faktisk och påtaglig arkitektur. Första gången jag följde med Jan Jörnmark ut och fotograferade så åkte vi till en mördares övergivna hus i Borås. Jag tror att Jan förstod att jag skulle nappa på hans idé om ett gemensamt projekt om vi startade just där. Han hade ju sett mina bilder som inte sällan för tankarna till någon form av brottsplats eller lämningar efter ett drama med dödlig utgång. Andra gången vi fotograferade tillsammans så åkte vi till Amerikas östkust. En 10 dagar lång resa som inte liknade någonting som jag tidigare hade upplevt. Vi besökte övergivna hotell, kyrkor, skolor, fabriker, till och med en övergiven motorväg. Och någonstans där, mellan den magiska övervuxna swimmingpoolen i Liberty och den trasiga, igenbommade villaförorten i Detroit så fick den där dokumentärfotografen i mig syre igen. För dessa samtida ruiner talar sitt tydliga språk om de människor som en gång befolkade dem, levde i dem och till sist lämnade dem. Och till min förvåning så är de väldigt lika mina egna rum. De som jag ägnat så många år att gestalta för att själv tala om frånvaro och längtan. Jag är både förbluffad och glad över Jan som mitt samarbete. Inte minst har jag lärt mig ett och annat om ekonomisk historia längs vägen. När jag en gång i början av våra samtal frågade Jan, men vad är pengar? Så talade han om för mig med ett stråk av medlidande i rösten att valuta inte längre är kopplat till en guldfot. Vilket jag alltid har tagit för givet. Det finns förmodligen mer att lära om ekonomi. Att fotografera dessa platser som både är och har varit är lite som att skapa ett Frankensteins monster. Det fotografiska mediet sysslar per definition med det förflutna. Och här handlar det om att gjuta liv i något som dog i förrgår.
Nu finns många av dessa platser endast kvar på bild, i ett tillstånd som aldrig var menat att gestaltas. Det är inte ett nostalgiskt projekt det här. Det är snarare en vandring i ett ingenmansland, mellan historia och framtid. Och där rör vi oss med krassa ögon. Tack. Jag tar fasta på det allra sista Annika sa. I ett ingenmansland mellan historia och framtid. Där befinner vi oss idag. Jag skulle vilja be några personer komma upp på scenen som ska vara med i en panel. Det är Evin, Ebba och Thomas att ta plats här. För ni ska snart vara med och prata. Och då behöver vi en mikrofon till det bordet också. I det här ingenmanslandet mellan historia och framtid så vill jag ändå kasta bollen till Thomas Sjöberg. Förlåt, Johan Sjöberg. Du är vd för Möbelriket. Du är delägare i Svenssons i Lammhult, bland annat. Du har många projekt på gång. Du tillverkar och säljer också hyvelbänkar, inte du personligen. Men du äger ett företag som gör. Och när jag ser de här bilderna så tänker jag, hur är det möjligt? Hyvelbänkar känns som en produkt som borde ha försvunnit med ny teknik. Mm. Hur är det möjligt, Johan? Ja, det är så att min farfar startade detta för 88 år sedan. Och det var ungefär då man industrialiserade Sverige. Möbelfabrikerna behövde hyvelbänkar. Och det vet ni att det, man gör inte möbler med hyvelbänkar längre. Men kreativa människor, min far och hans syskon, de började göra hyvelbänkar sedermera till skolorna. Vi har haft en stark slöjdutveckling i Sverige, stark slöjdutbildning. Och det där har vi också möblerat ett par gånger. Så att, vad gör man efter detta? Ja, då har vi kommit in i den här do-it-yourself-kulturen som vi har haft ganska länge. Och den har väl också lite grann tagit slut i Sverige. Men då finns det ju stor värde utanför detta. Naturligtvis kan vi sälja både för industrier ut i världen och skolor ut i världen. Men då har vi stark högklassig hantverk ute i USA och Japan runt om i världen. Så att jag har varit vd och ägare tidigare. Hexagon ägde det och en extern ägare i 9 år. Men kom tillbaka för 3 år sedan. Då hade man haft tuff tid, 9 år förluster. Och vi började organisera om det där. Men nu har vi efter 85 år aldrig tjänat så mycket pengar de här 3 sista åren. Så att det finns ju nya marknader, bara man, även för gamla produkter, bara man är förändringsbenägen. Underbart. Tack. Och likadant har det varit lite i Lammhult. Den möbelaffären som är 113 år gammal började göra möbler, men är idag kanske inte de största möbelaffärerna. Så att det går. Vilken marknad är störst för Svenssons i Lammhult? Är det Lammhultsdistriktet eller är det någon annan region? Jag säger så här att vi säljer mer utanför Sverige än vad vi säljer i Småland. Globaliseringen. Ja. Tack. Och det är likadant på Hivelbänken. Jag var på laget igår och konstaterade att det var stort 5 leveranser. Det var till Kanada, England, Italien, Danmark och Finland. Det var inte en enda svensk leverans på gång. Kan du lämna mikrofonen till Thomas Backteman som sitter bredvid dig? Thomas är kommunikationsdirektör för Swedbank. Och jag undrar hur en organisation som har sina rötter i den svenska sparbanksrörelsen ända från 1800-talets början överlever i den här snabba förändringstakten. Det är inte länge sedan Swedbank var i djup kris, kan man väl säga. Jag tror att det i grund och botten handlar om en stark kultur. Och vi har haft 190 år på oss att bygga en stark kultur. Sen kan alla gå lite vilse på vägen. Och jag tror att hela den finansiella sektorn har haft en period av enormt stark expansion och tillväxt som ledde fram till att man började springa efter varandra istället för att fundera på vad man kunde göra som var unikt. Och vår chefekonom brukar citera Paul Romer, den amerikanska nationalekonomen, som säger att a crisis is a terrible thing to waste. Och det är väl det som vi har lyckats åstadkomma, tror jag, i den här krisen. Den har varit en fantastisk möjlighet för banken att komma tillbaka till det som är och har varit våra rötter. Och försöka söka styrka i den historien för framtiden. Och
Det finns någon annan sån här managementkonsult som har sagt att culture eats strategy for breakfast. Och det är också en, jag tror att det handlar väldigt mycket om kultur. Vi pratar mycket om andra saker, men jag tror att det är viktigt att vi fokuserar och försöker bygga starka kulturer. Då överlever vi också i framtidens utmaningar. Betyder det att ni kommer vara globala? Alltså den finansiella sektorn är global, men banken är väldigt lokal. Och det är väl det som är egentligen utgångspunkten för Swedbank. Det var att vi har en enormt stark lokal förankring i form av den svenska sparbanksrörelsen. Men även den lokala banken behöver globala produkter och möjlighet att nå den globala marknaden. Svenssons i Lammhult behöver en bank som kan hjälpa dem till Kanada och Japan och andra platser. Och jag tror att det är utmaningen i framtiden är att vi måste både vara lokala och globala. Tack så länge. Vi har samlat några yngre personer här. Jag ska inte säga att ni är oetablerade, för det är ni verkligen inte. Men ni får representera det unga perspektivet idag i alla fall. Evin, du är snart färdig jurist och politiskt aktiv som socialdemokrat i Södertälje. Du är egentligen för ung för att ha upplevt det här industrisamhället som Jan Jörnmark har dokumenterat runt om oss. Vi såg på Annikas bilder tidigare. Men du säger ändå att bruksandan finns kvar. Hur menar du? Jag kommer ursprungligen från Bollnäs, vilket många förvånas över när jag säger. Och jag har också jobbat och levt under de senaste åren i Södertälje. Jag har inte upplevt liksom industriförändringen eller industrisamhället, men jag upplever ständigt, och jag kommer också från en förändring som har skett. Det är det som gör att industrisamhället förändrades var liksom ett intresse av att etablera någonting. Jag tror att framöver så kommer det vara människors intresse, människors förmåga som kommer att styra just det brukssamhälle som finns. Exempelvis, låt mig säga, Södertälje med Scania och AstraZeneca har en kultur där man har producerat en hel del. Men brukssamhället finns kvar där liksom i ganska stor omfattning. Men det som har hänt det är att fler forskar och flera utvecklare. Så att det försvinner inte, industrisamhället försvinner inte, men förutsättningarna ändras. Jag ska bara lägga till en parentes, att se liksom samhället och människor i en viss förändring. Du nämnde Tyskland och du sa 150 000 människor som jobbar inom pizzaverksamheten. Det är att se den här känslan av någonting som är i förändring. Jag ska ge ett liksom exempel till mig själv. Jag sa att man kan förändra valrörelse på ett visst sätt. Jag sa att man kan nå ut till människor, nå ut med sitt budskap till någon. Ingen trodde mig. Jag sa att det enda jag ska göra det är den förändring som har skett i Sverige. Att pizzerier dominerar i brukssamhällen eller i stora städer och tar över. Jag sa 200 pizzerier. Jag ska möta 100 personer på varje ställe. Och med det ska jag möta 20 000 människor. Alla sa till mig, till och med mitt eget parti, nej men det där funkar inte. Så gör man inte. Tro mig, jag fick 22 000 röster och det visar egentligen på att det gäller att känna till hur samhället och människor faktiskt förändras. Mycket bra exempel, tack för det. Jag får be dig lämna micken vidare till Ebba Busch som står bredvid dig, Sveriges yngsta kommunalråd. Ja. Ja, du representerar Kristdemokraterna och är ansvarig för äldrefrågor, bland annat i Uppsala. Stämmer bra det. Någon ska vara yngst, hur man än gör så blir någon yngst. Men det är ett övergående stadium. Ja, jag har förstått det. Så är det. Lär mig det varje dag i äldrenämnden i alla fall. Du har, precis som Evin faktiskt, redan varit ute i världen i er ungdom till trots. Du har bland annat jobbat i Europaparlamentet. Och då undrar jag, har du och din generation ett annat perspektiv på världen? Och internationaliseringen som Jan bland annat beskriver, är du rustad för global konkurrens? Ja du, det hade varit härligt att bara ropa ut ett ja där. Men jag ska ge ett lite mer nyanserat politikersvar än så, tänkte jag. Jag får ofta frågan just om min ålder. Och jag påminns ju ständigt om den i relation till dem jag jobbar och möter allra mest i min tjänst som kommunalråd i Uppsala, där jag möter primärt de som är över 65 i min kära hemkommun. Men
Jag brukar inte tänka så mycket på att min ålder skulle spela någon särskild roll, därför att jag utgår ifrån politiken, jag utgår ifrån värderingarna, drivet. Man kan vara erfaren inom många områden, men det som är avgörande, det är huruvida man är engagerad och beredd att sätta sig in i nya områden och sätta sig in i det område som man håller på med, i och med att alla områden ständigt utvecklas. Men en del som jag har reflekterat lite grann kring inför det här seminariet, det är just det att jag har ju faktiskt aldrig upplevt ett traditionellt brukssamhälle. Tycker att det blir lite missvisande att tala om industrisamhälle, därför att upplevelseindustri är också någonting som vi kan benämna som en industri. Men om vi talar om den mer traditionella industrin, eller industrin som någonting statiskt, så är det ingenting som jag har personliga erfarenheter. Och det som gör att jag känner att det påverkar mig, det är väl just det att jag ser det här som någonting oerhört naturligt, det som händer i samhället idag. Därför det är det jag alltid har varit en del utav och alltid sett mig som en del utav ett samhälle som arbetar på det här viset. Men det jag försöker ta med mig nu vidare och in i politiken, det är väl just att passa sig för att vi bygger in mer fyrkanter för framtiden. Att det vi ser nu, att vi inte bygger in oss i det, utan hela tiden öppnar för det som kommer vidare. Härligt, det blir väl en alldeles utmärkt övergång. För vi ska mata in lite mer forskningsinformation. Så då får panelerna vila sig en liten stund, och jag lämnar plats här till Nils Karlsson som är vd på Ratio. Har du en mikrofon på dig? Det har jag, en mikrofon. Och jag vill gärna ha en sån här. Där kan du växla fram dina bilder. Ja. Vi på Ratio, vi forskar ju om företagens villkor och politisk förändring. Och jag tänkte berätta lite grann om vår forskning och några faktiskt helt färska forskningsresultat som några av våra forskare, men också forskare runt om i Europa och världen, är djupt engagerade i. Och som förändrar bilden lite grann på hur vi ska kunna hantera den utmaning som jag tycker Annika och Jan så tydligt visade på. Och jag ska prata om industrin också. Det är på det här viset att Anders Borg sa idag i tidningen att Sverige är en tigerekonomi. Och det går ju himla bra. Just nu har vi hög tillväxt, just nu har vi stabila statsfinanser och såna här saker. Va? Det skapas en del nya jobb. Men det är väldigt beroende av de här väldigt gamla företagen vi har. Medianstartåret på de största företagen är 1916. Vi har inte ett enda nytt stort företag efter 1970 mätt i antalet anställda. Vi ligger efter när det gäller entreprenörskap, nyföretagande. Och vi känner till att det är ett stort utanförskap. Och då trodde man länge, den svenska modellen om man säger så, den byggde ju på de här stora företagen, de här som fortfarande drar Sverige. Alltså börsuppgången förra året, exporten. Mycket av det är de här gamla stora fina företagen vi har som vi ska vara jätterädda om. Men där skapas ju inga nya jobb. Men man trodde att det var den här. I forskningen trodde man sen, och det tror politiken fortfarande, det var nya små företag. Det var pizzerierna som skulle rädda sysselsättning och tillväxt. Så är det inte, vill jag hävda. Utan ett väldigt tydligt resultat i den nya tillväxtforskningen är att ungefär 1% av företagen som skapar nästan alla nya jobb. 1% av företagen skapar nästan alla nya jobb. Alltså det är något väldigt speciellt. Alltså. De flesta företag växer inte. De kanske inte kan växa. De kanske inte vill växa. Men 1% av företagen växer. Och de växer länge. Det är inte bara high tech. Det är lika mycket tjänster och handel. De är både stora och små. Det finns stora företag som fortsätter och växer och växer och växer. Och de finns som sagt i alla sektorer. Innovationer i marknadsföring, affärssystem, logistik. Det är precis lika viktigt, verkar det som teknologiska innovationer. Det här är en studie som Carl Wennberg på Ratio tillsammans med Fredrik Delmar har gjort. Det är helt färskt. Det här är publicerat internationellt och det är då 200 000 företag i Sverige. Nya kunskapsintensiva företag. Och det här är snabbväxarna. Som ni ser, de ligger
kanske framförallt i storstadsregionerna. Täta miljöer där man kan skapa nya företag, man kan attrahera kompetens. Men de är också utspridda i de här mörkare partierna. Där finns det också snabbväxande företag. Och som ni ser på listan, det är inte alls bara tjänster, det är inte alls bara high-tech. Det är alla möjliga typer av företag som växer snabbt. Det är här de nya jobben skapas, det är här tillväxten skapas. Det här är en studie baserad på OECD-data som visar hur Sverige står sig jämfört med ett antal andra länder när det gäller just nya, på den här skalan, snabbväxande företag, lite äldre snabbväxande företag i såväl industri som service. Det här är lite komplext, men jag tror ni förstår poängen ändå. Sverige ligger rätt nära den här hörnan. Alltså vi har relativt få nya snabbväxande företag och vi har relativt få lite äldre snabbväxande företag. Det här är inget bra. Och vad ska vi dra för slutsatser av det här? Ja, jag tror helt enkelt att vi måste börja tänka om. Vi måste ha en ny modell för hur vi skapar utvecklingskraft i Sverige. Nya företag är jättebra, men vi måste göra villkoren ändamålsenliga för den typ av företag som verkligen kan och vill växa. Företag som vill anställa, växa sig stora, exportera, har hög produktivitet, högt förädlingsvärde. Och vi måste inse att de finns i alla de här sektorerna och att det samspelar mellan sektorerna. Det finns absolut ingen motsättning mellan tjänster och tillverkning och såna här saker. Tvärtom, det är just det här gränsskiktet som det sker saker och ting. Och det är faktiskt på det här viset. När man slår upp nationalencyklopedin på ordet industri, då står det faktiskt så här. Alltså i Sverige har vi tänkt väldigt mycket stora fabriker med skorstenar och alltihopa. Gärna som ligger ute på landet någonstans i landsbygden. Men industri ursprungligen på latin betyder ivrig verksamhet, flit, företagsamhet. Jag tror man ska tänka lite grann i de här termerna. Alltså vi behöver fler stora nya företag. Nya branscher men också existerande branscher. Tänk vårdindustri, hälsoindustri, skolindustri, upplevelseindustri och allt möjligt. Men också naturligtvis, vi måste bli bättre på att ta hand om de här stora företagen som vi har. Så att huvudkontoren, ägandet, intäkterna hamnar i Sverige på ett helt annat sätt. Och det här tror jag är utmaningen. Vi kan inte bara satsa på pizzerier, utan Sverige behöver högförädlande företag i nya branscher. Och det har vi inte idag. Det här är utmaningen. Nu ska jag ge ett par exempel. Det här är Walmart. Det är det företag i världen som har störst intäkter. De tjänar lika mycket pengar på ett år som vi producerar i Sverige ett år. De är Kinas åttonde handelspartner. Det här är Nintendo, för att ta ett intressant exempel. Är det någon som vet när Nintendo startades? Varenda unge eller väldigt många barn sitter framför sina tv-apparater eller har sina Game Boys eller DS eller vad det heter. 1889. 1889. Det är ett gammalt företag. Det är inte alls ett nytt företag. Men de har utvecklat sina affärsidéer. De har hittat nya marknader. De har varit väldigt innovativa. Och de har kombinerat, det här är typexemplet, ny teknik, distributionssätt och allt möjligt. När mina ungar, det här är Mario för er som inte känner till det. När de kör sina racerbilar, då kopplar de upp sig på nätet. Så kör de med andra ungar i Mexiko, Brasilien, Japan, samtidigt. För mig är det totalt fascinerande. Det var inte i närheten när jag var lite, men de gör det. Jag vill bara säga att Sveriges största företag när det gäller anställda, det är Securitas. Vi tror att det är Volvo och Ericsson och de här. Det är det inte. Det är Securitas som är Sveriges största företag. Kanske inte Sverige, men worldwide är det på det viset. För att åstadkomma stora företag, då måste de drivas upp i industriell skala. Det här är en oerhört komplicerad process. Men det är en process där en mängd olika typer av aktörer är involverade. Entreprenörer, uppfinnare, affärsänglar, venturekapitalister, arbetskraft, kunder, industrialister, banker är jätteviktiga. Det är dit man går och lånar pengarna. Ja, nu hoppade jag fram lite snabbt där. Den här processen är så komplex
Att tro att en forskare som Jan eller jag ska kunna bedöma vilka affärsidéer, vilka tekniker, vilka företag. Det går inte, va? För att alla de här aktörerna har specialiserad kompetens som har sållats fram på marknad. De har överlevt på marknader, de här aktörerna, och det är kriteriet. Så vi måste se till helt enkelt att skapa ändamålsenliga lagar, företagens villkor, för att för var och en av dessa aktörer så ska vi kunna sålla fram den mest kompetenta arbetskraften, helt enkelt. Det är, vill jag hävda, ett av Sveriges stora utmaningar. Tack så mycket. Och med detta sagt så skulle jag vilja höra några röster från näringslivet om det då finns såna här industriella möjligheter. Stanley Brodén, du är vd för Aleris, ett tjänsteföretag inom vård och omsorg. Ni startade i Sverige och finns nu i Norden och har väldiga planer på expansion ut i världen, har jag läst. Era kunder finns främst inom offentlig sektor, alltså kommuner och landsting. Och då undrar jag, finns det verkligen stora affärsmöjligheter för offentligt finansierade tjänster? Och kan de växa till industriell skala? Den ska vara på. Den är på. Ni hör mig. Ja, jag rör mig i ett mycket politiskt minerat landskap. Jag är representant för det vi kallar vård- och omsorgsindustrin. Och antingen är jag ett redskap för någonting väldigt bra eller också är jag parias. Beroende på var man är på den politiska skalan. Vad som är intressant är att det här är en industri som har en otrolig potential för framtiden. Dels beroende på att det kan vara en riktig tillväxtmotor i det svenska samhället, rätt utnyttjad. Och det har en potential att vara en av de nya exportindustrin. Men för detta krävs att vi skapar förutsättningar för den här branschen. Och fortfarande är den här branschen reglerad av ett antal politiska svårigheter för att komma vidare. Jag har varit med egentligen sedan den privata vårdbranschen skapades för 10 år sedan. Och tyvärr måste jag säga att fortfarande är ju marknadsandelen, om jag får använda som ett vanvärdigt uttryck, ganska stabil. Det har inte hänt speciellt mycket under de här 10 åren. Och jämför man med våra konkurrenter ute i Europa så har vi ungefär en tredjedel av den marknad som finns. Det krävs, tror jag, att våra politiker vågar se den här branschen som den möjligheten har. Och ta vara på den oerhörda entreprenörskraft som finns. Och låser upp de offentliga system som finns i dagsläget. Som har låst in den kraft som där sitter. Och jag skulle, när jag har tillfället här, så skulle jag vilja ha ett antal vägledande beslut för det här. För första tror jag att vi måste låta hemmamarknaden växa. Det måste vara okej att den privata sjukvårdsandelen växer. För ska vi ge oss ut på export så måste vi ha en hemmamarknad som växer. Annars blir vi inte trovärdiga. Det är det första kriteriet. Det andra är att ska man resa ut i världen, jag har jobbat internationellt med sjukvård i 3 år i Storbritannien, så måste man ha ett referensobjekt och en utvecklingsplattform. Annars blir man inte trovärdig om man ger sig iväg. Jag jobbade tidigare på Capio och jobbade då 3 år i Storbritannien med stora exportmöjligheter för Capio. Och det vill jag lova er, vi hade aldrig kunnat göra detta utan att vi hade haft referensobjektet Sankt Göran. Som alla tittar på. Teknik, innovation, processer. För sjukvård, ska vi veta, är en väldigt industriell process. Som i huvudsak bygger på logistik, logistik, logistik. Och det andra är informationsöverföring, informationsöverföring, informationsöverföring. Så det har en jättepotential. Det tredje som jag tycker vi måste också våga diskutera det är att ska man ge sig iväg och bli den här tillväxtmotorn som vi tror så måste vi ha en viss storlek på våra företag. Man kan inte ge sig ut i världen utan att ha en tillräcklig potential i styrka. Och då är det så att stor blir man bara genom att man tjänar pengar och investerar pengarna i fortsatt utveckling. Och då måste vi komma lite grann ifrån de här dogmerna vi har om att det är fult att tjäna pengar i
i vård och omsorg. Det måste vara okej att tjäna pengar för att återinvestera dem i tillväxt och fortsatt utveckling. Mina korta små reflektioner om vad jag ser framför mig, vad som är möjligt och vad jag gärna skulle vilja att mina politiker hjälper mig med. Jag tror att de skrev noggrant, de som är här. Tack för det nya perspektivet på vad som annars är kanske ett finansiellt hot. Vad jättebra att du lämnar mikrofonen vidare, för nu vill jag introducera Lars Forsett. Och du är presenterad här som vd för Manpower, men du har idag ett mycket större ansvar. Vad gör du? Ja, jag har tidigare varit vd för Manpower Sverige. Idag har jag då ansvaret för Norden, Baltikum och Sydafrika, märkligt nog. Men här gäller det att välja. När det är sommar där nere så är det vinter här och vice versa. Så det är en ganska sympatisk region, får jag säga då. Manpower är ett internationellt globalt bolag. Omsätter 19 miljarder dollar. Vi sätter 4 miljoner människor i arbete varje år. Så att vi har en mission i vårt företag som, om vi då drar det tillbaka till Sverige, om vi skulle mäta storlek på företag i antalet anställda i Sverige, så är Manpower Sverige det 8:e största företaget. Vi har 10 000 anställda i vårt bolag. Och då undrar man, hur går det här till då? Och då är det så att vårt bolag, vi lever och utvecklas genom förändringar. Förändringar hos våra kunder. Och vi har två typer av kunder. En kategori av kunder är kunder som köper våra tjänster. Och de berättar för oss att för 10 år sedan då köpte de våra tjänster för att man behövde en tillfällig resurs. 60% av de 4 miljarder vi omsätter i Sverige är idag kompetensförsörjning till våra kunder. De kommer till oss. Igår var jag hos en av Sveriges största företag och sa, och de sa till mig, det är ju märkligt, sa de, att när vi sätter ut en annons och söker människor så får vi sisådär bra människor och bra ansökningar. När vi gör det ihop med Manpower så får den bästa kompetensen att välja mellan. Och det är precis min fråga. Är det så svårt med kompetensförsörjning? Vi har en ganska stor grupp människor i Sverige som söker jobb intensivt. Ja, och vi har idag när vi pratar med våra kunder och våra företag så säger de att ja, kapital är ju över tid inte ett problem för oss. Och det har vi alltid sett som en förutsättning för framgång och utveckling i våra företag. Så kommer det inte vara nu. Vi har sett en förändring. I vårt bolag så kallar vi att vi går från capitalism to talentism. Kapital kommer alltid finnas, men duktiga människor, talanger och kompetenser kommer det vara stor brist på redan nu. Vilka är det som saknas då? Det finns klassiska ingenjörer, säljare, hantverkare. Någon som har försökt få tag i en elektriker för sitt hemmajobb vet vad det betyder. Säljare, ingenjörer, experter i industrin, hur man opererar en maskin som tillverkar en viss produkt, är oerhört stor brist på. Det här är över hela världen. Jag ska bara dra ett exempel. Vi har gjort Jag ska dra det kort. Vi har frågat företag i hela världen om de hittar kompetens till de öppna platser som de vill anställa till. I Japan ligger svaret på runt 55% att man inte hittar rätt kompetens för det jobb man har. 55. Och i Sverige ligger vi på runt 20%. I Asien och Sydamerika så ligger det mellan 40% och 50%. Och då kan man reflektera över det. Bra, då kanske vi har det bra i Sverige. Om inte vi tycker att vi har så svårt att hitta kompetens. Men vad vi upptäcker är att japaner och kineser och annat, de kommer till Sverige och hämtar kompetensen, för vi har inte upptäckt att vi har det här problemet. Då förstår jag varför ni är ett av Sveriges största företag. Tack så länge, Lars. Du får komma tillbaka. Här skulle Mikaela Waltersson ha varit med, men hon är tyvärr sjuk. Så jag kommer istället be Johan Anker att reflektera. Du är egentligen en av de personer som Lars inte vill gå, att du ska gå i pension, fast du är gott och väl där. Ja, så kan det bli. Du har 30 år bakom dig i ABB-koncernen och ytterligare ett antal år som forsknings- och utvecklingsansvarig på Teknikföretagen. Det stämmer, ja.
Kan Sverige klara nyindustrialisering på det här sättet som Nils beskriver och som Annika och Jan egentligen säger behövs? Förändringen? Ja, man kan säga självklart klarar vi det, för egentligen svaret är ju, jag skulle vilja svara på två sätt när det gäller nyindustrialisering. Det ena är ju att vi faktiskt håller på med det hela tiden. Går man i ett normalt storföretag, jag spenderade många år på ABB. När jag började så var det väl ganska mycket tillverkningsindustri. Idag får man leta i Västerås efter ett reservat där man har någon form av klassisk tillverkning, för det gör man inte längre. Sånt köper man in på olika sätt. Det kan vara bra eller dåligt, men så är fallet i alla fall. Och man har blivit mycket mer av ett tjänsteföretag och mjukvaruföretag. Och det är ju, egentligen kan man säga, storföretagen, vi pratade om, och Nils sa det, att de är ända från 1916 allihopa. Ja, men tänk vilken track record att ha överlevt så lång tid. Det är egentligen ganska imponerande. Och där kan man säga, där ligger en del av styrkan. Nu finns det en nackdel givetvis, och det är att de skapar inte flera nya jobb. Men faktum är att prata om industri och alltid prata om det som att det ska skapa nya jobb. Man ska komma ihåg att vi behöver skapa andra värden också, exportintäkter exempelvis. Och det kan man göra med kanske färre anställda men med mycket mer högre produktivitet. Men jag tror i och för sig alltså att det låter ungefär så, då behöver vi inte ha någon ny industrialisering, för det sker ju redan. Men jag tror faktiskt att det är läge att tänka till här. Lite grann i de termer som Nils tar upp här. För att inte minst den förändring som många av de kanske mindre tillverkningsföretagen står inför och är mitt i och inte riktigt förstår, nämligen att man måste alltså börja tjänstifiera sin tillverkning. Alltså tjänstifierade produkter som en självklarhet för Sverige. Och omvändningen produktifierade tjänster, det vill säga förpacka tjänsterna mer. Det där är egentligen två sidor av samma mynt. Och jag tror det är bra om vi börjar resonera om det så att det slipper den här diskussionen. Ska det vara industri eller tjänst? För svaret är ju ja. Det ska vara både och. Det ska vara både och. Det är inte antingen eller, det är både och. Precis det. Och sen om man bara får en kort reflektion också kring det här med förändringar. Men förändringar har ju faktiskt hållit på med alla tider. Alltså, och jag tycker egentligen Jan Jörnmarks bilder är utmärkta exempel på någonting där man inte ska bli sentimental. Utan egentligen säga, ja men vad fint, precis det här som behöver göras. Sen finns det en hake som jag noterar. Jag tillhör de där freakarna som är ute och följer Jan Jörnmark i spåren och tittar vad han har för grejer. Och det är ju konstaterande att betong är jävligt dyrt att ta bort. Förr rev man ju eller brände ner gamla lador som inte behövdes. Det är väldigt svårt att ta bort en gruvlaver som inte behövs. Det är också en reflektion. Ja. Tusen tack. Skicka gärna mikrofonen vidare till Ulla Hamilton som är borgarråd i Stockholm. Du har en diger ansvarslista, trafik, arbetsmarknad, företagsamhet. Fick jag med allting. De frågorna hänger naturligtvis tätt ihop i en stad som växer så det knakar. Och en av Nils bilder visar ju tydligt var de nya jobben och företagen skapas. Det är i de täta städerna där människor och kunskap möts. Vad ställer det här egentligen för krav eller vilka möjligheter ser du i Stockholm? Ja, för det första så är ju Stockholm väldigt lyckligt lottade eftersom vi har en sån tillväxt som du säger. Bara Stockholms stad har vuxit med över 100 000 invånare sedan 1998. En stor andel av nyföretagandet som sker i Sverige sker i Stockholm. Och när vi tittar i statistiken så kan vi konstatera precis det som Lars Forsett beskrev här. Alltså den kunskapsintensiva baserade tjänstesektorn. Det är den som växer så otroligt snabbt. Alltså. Den har vuxit med 65% mellan 1997 och 2007. Och det är ju just för att det finns så många möjligheter att samarbeta mellan de här olika typerna av branscher i Stockholm som det också blir intressant att komma hit och utveckla den typen av tjänsteföretagande. Och som politiker så måste man ju vara medveten för det första att det här är en av de största branscherna. Jag tror inte det är speciellt många som känner till det. Att vi är så stora på tjänstesektorn. Och att se till att vi kan göra det så mycket som möjligt för att göra det enkelt att etablera sig. Att se till att det finns kompetens som utbildas tillsammans med universitet
och högskolor. Men inte minst också tror jag att vi måste bli ändå duktigare att jobba från grundskolenivån och gymnasienivån tillsammans med näringslivet och universiteten för att de ungdomar som går igenom de utbildningar som vi har faktiskt förstår vad det är för typ av kompetens som man behöver på marknaden. Så att vi måste vara liksom facilitator, vi måste förstå hur det fungerar, vi måste fatta beslut, inte i detalj kring hur företagen ska utvecklas, men vi måste hela tiden vara på tå för att se till att vi gör det möjligt för den här utvecklingen att fortsätta. Tack så länge. Jag vill ställa en följdfråga där faktiskt. Behövs politiken då egentligen? Ja, absolut. På vilket sätt då? Alltså, om du ska försöka skifta perspektiv också. Ja, alltså Stanley var ju inne på detta. Alltså, politiken och kommunerna och landstinget är ju också en väldigt viktig beställare. Vi kan ju genom att vara medvetna om att vi faktiskt kan delta i innovationer, i produktutveckling, i tjänstutveckling tillsammans med företagen bidra till att den här utvecklingen går framåt. Och Stockholm är också en av Europas mest innovativa marknader och områden. Och det är ju bland annat på grund av att vi faktiskt har ifrån politiken, ifrån kommunerna, ifrån landstinget varit med och gjort beställningar på olika områden. Hammarby Sjöstad är ju ett sådant exempel där man har byggt en ny stadsdel där man också har varit tillsammans med företagen och utvecklat miljöteknik till exempel där man sedan i nästa steg kan sälja de här produkterna på världsmarknaden. Och vi gör ju samma sak nu men ändå bättre så att säga när det gäller Norra Djurgårdsstaden och det nya miljöprofilområdet som vi har i Stockholm. Och det finns en mängd andra exempel. Vi har ett Digital Arts Center till exempel i Kista som är precis nyöppnat där man skapar möjligheter för olika typer av företag att komma och träffas och se produktutveckling, se teknikutveckling och därmed liksom som gå cross-border så att säga. Politik som facilitator ja. Mer än... Jag behåller det. Politik som facilitator och jag vill då lämna ordet till Peter Santesson som ska prata om perspektivskifte i politiken och hur det kan ge kraft till förändring. Varsågod. Tack. Den växlar du vill ja. Med. Under rubriken på kvällens övning här handlar det om perspektiv på Sverige förändring. Alltså prata om perspektivskiften. När vi talar om perspektiv här så använder vi en metafor. Och passande nog så befinner oss i Fotografiska museet och använder en metafor om seende. Och att med perspektiv att man kan se saker från olika håll och beroende på var man ställer sig och hur man tittar så kan man se olika saker. Det är någonting i det här hållet som vi försöker fånga här. Ni vet, man kan se en bild på många sätt och olika detaljer kommer framhävas. Man ser en annan gestalt. Jag kan inte säga att det finns ett korrekt sätt eller ett felaktigt sätt att se någonting. Det finns många sätt om man kan växla. Vad skulle det här innebära i politiska sammanhang? Hur kan det här bli politiskt relevant? När man talar om perspektivskiften i politiken så handlar det om att politiska frågor, precis som den här andra bilden, är mångdimensionella. Det finns väldigt många aspekter som kan framhävas av en politisk fråga eller ett samhällsproblem. Och det är naturligtvis omöjligt för en beslutsfattare eller opinionsbildare att ta in en samlad bild samtidigt. Man måste bestämma sig för vad som är mer relevant och vad som är mindre relevant. Vilken expertis som behövs och vilken som man kan gå förbi i en fråga. Och det som är intressant här naturligtvis med perspektivskiften som en förändringsfaktor är att förändring i perspektiv också påverkar hur man uppfattar sina egna målsättningar. Vad man är ute efter och vad som är viktigt att slå vakt om inom ett politikområde. Och vilka politiska instrument som är relevanta att jobba med. Och det här kan låta ganska abstrakt, så man kan göra det här lite mer konkret. Ta frågan kollektivtrafik. På vilket sätt är kollektivtrafik egentligen politisk? Vad handlar det om? Vad är kärnan i kollektivtrafik? Vi kan se kollektivtrafik som en miljöfråga. Utbyggd kollektivtrafik möjliggör minskad privatbilism. Det är det perspektivet som kan vara naturligt att anlägga på. Det här handlar om miljö i grund och botten. Ett annat sätt att se det som en arbetsmarknadsfråga.
Jag bodde tidigare i Skåne. Det här är väldigt påtagligt hur man arbetar med utbyggd kollektivtrafik för att binda samman en region och få arbetskraften rörligare och att i praktiken göra att samma arbetskraft kan verka på en större marknad i en hel region. Vi kan se det som en genusfråga. Det är ju, ja, vem har tillgång till familjens enda bil? Vem är hänvisad till kollektivtrafiken? Det här är inte en jämlik fördelning. Eller för den delen, man kan se rent konkret hur är kollektivtrafiken utformad för att tillgodose olika gruppers behov. Vilka tider på dygnet behöver olika grupper tillgång till kollektivtrafiken? Eller för den delen rent fysiskt. Kvinnors kroppar är annorlunda än mäns. Hur högt upp sitter hyllan på tåget? Hur är svankstödet? Alltså, man kan lägga väldigt många perspektiv på det. Vi kan göra det en klassfråga. Alla har inte bil. Vilka samhällsgrupper är det som är hänvisade till kollektivtrafiken? Trygghetsfråga. Man ska kunna ta bussen hem, slippa gå den mörka stigen. Alla tider på dygnet ska man kunna ta sig hem säkert. Eller för den delen, man kan göra det en folkhälsofråga. Hur kommer det sig att alla kör rattfulla? Förlåt. Låt mig modifiera det där stycket. Hur kommer det sig att fler kör rattfulla på helgkvällar i USA jämfört med i Sverige? Därför att i Sverige så kan man ta bussen eller tunnelbanan hem. I USA är man hänvisad till att ha en designated driver. Och det är långt ifrån enkelt att lösa den frågan. Plötsligt så blir det här en folkhälsofråga eller en trafikpolitisk fråga. Poängen med detta är naturligtvis att när vi byter fokus så framhäver man nya målsättningar och kan också få ett ändrat ställningstagande. En fråga. Och ofta när man låter komma en politisk förändring så är ett nytt perspektiv det som gör susan. I politiska beslutsprocesser brukar man analysera aktörernas ställningstaganden som ett resultat av tre olika lager. Och i botten eller i mitten då, i den här figuren så hittar vi de grundläggande målsättningarna man har. De här präglas dels av att de är tämligen abstrakta och tämligen trögföränderliga. Det handlar om saker som grundläggande synen på individ kontra kollektiv. Frihet kontra jämlikhet. Människans roll i naturen, ansvarstagande för kommande generationer. Det är sådana väldigt fundamentala värden. Som man tittar, gör värderingsundersökningar så ser man att de här läggs fast ganska tidigt i livet och är sedan väldigt trögföränderliga. Samtidigt så är de så abstrakta att det här är egentligen ingenting som vi kan ha politiska debatter om. Vi försöker ibland och kallar det för ideologisk debatt och den blir ofta väldigt torftig och svår att få grepp om. Men det här finns i botten och påverkar oss mycket. Det är svårt att försöka förändra människors attityder här. Nästa lager så hittar vi vilka policyinstrument, vilka åtgärder som politiker, för den delen policyexperter, är bekväma att jobba med. Vi är alla bekanta med den lilla pojken som får en hammare och tycker att världen behöver bankas. Och i någon mening så är det samma mönster även när det gäller policyåtgärder. Det är mer konkret och vi diskuterar ofta såna här frågor som säger växelkurspolitik, fast kontra rörlig. Vad ska man för konjunkturpolitiska åtgärder, investeringsfonder, är det en bra typ? Alltså vilka policyinstrument ska man jobba med? Men det finns en trögföränderlighet i det här i och med att policyinstrument väljer man i första hand sådana som man är välbekant med och som man kanske då har erövrat under sin utbildning. Slutligen, sista nivån i det här, och det är ofta där debatten hamnar, så är i termer av nivåer, procentsatser, göra mer eller mindre av någonting. Va? Det är lätt att diskutera, samtidigt så är det en ganska ytlig debatt där det är svårt att få en grundläggande förändring. Med perspektivskiften så kan man ganska snabbt sätta nya mål i fokus, inte genom att man får folk att få nya värderingar, utan genom att olika perspektiv kommer aktualisera olika mål som folk redan har i och med att man har olika mål för olika politikområden. Ta bredbandsfrågan och hur den debatterades. Konflikten där, när bredband är en politisk fråga i Sverige, gällde inte så mycket liksom vilka principer som... Det gällde egentligen inte så mycket vilka målsättningar olika debattörer hade, utan hur de var kopplade till olika politikområden. Vissa aktörer hävdade att det här var en ny typ av järnväg. Nu var det järnväg med H. Då har vi en grundläggande princip som liksom aktualiseras från järnvägsinvesteringar 100 år tillbaka i tiden.
Andra säger att vi ska se det här som post, en ny typ av post, telefon. Så, ja, då har vi principer om vad man ska ha för enhetlig porto, den typen av saker. Man ska få prisdifferentiera. Andra kan säga att vi ska se det här mer som en typ av uppfinningsmarknad. Risken för inlåsningar. Och då blir istället då grundläggande ramverk, statens neutralitet, viktig. Då kommer frågan, hur utlöser man perspektivskiften? Alla vill ha dem, eftersom det är så attraktivt maktinstrument. Men det där är lite grann som att fråga om receptet på en hitlåt. Va? Vi kan mäta de här sakerna, man kan ge några allmänna mönster. Och en sak är att systematiska policykriser under prestation i etablerade perspektiv, politiska perspektiv, undergräver legitimiteten, gör lättare att lansera nya. Det finns också en generationseffekt i det här. Va? Nya generationer, inte minst säg på expertnivå säg inom politiska partier, tar med sig nya perspektiv på frågorna. Och sedan så finns det också ett mönster att hur man pratar om en fråga, det förändras innan så att säga, stil föregår volym. Det finns ett förskalv i perspektivskiften i att man börjar etablera, alltså man kan se ett mönster, man börjar prata om en ny policybild eller ett nytt sätt att prata om en fråga kommer innan den sen slår igenom i stor skala i debatten. Så att håll utkik efter nya suggestiva bilder, ny typ av kritik snarare än den stora volymen. Det är det första som händer. Slutligen, en ny perspektiv måste bäras av policyentreprenörer. Det är inte så att när väl den stora krisen kommer, då kan man lansera det nya perspektivet om man har bidat sin tid fram till dess. Nya perspektiv som slår igenom har burits under många år av slitvargar som har gjort ett otacksamt jobb. Och man måste invänta den rätta tiden. Tålamod är en dygd, kan man säga. Ja, några allmänna reflektioner. Peter. Tack också för definitionen på policyentreprenör. Jag trodde det var någonting annat. Jag återkommer till det, tror jag. Jag vill nu bli lite mer politisk. Ylva Johansson, du har väntat länge på att komma in i diskussionen. Du är socialdemokratisk riksdagsledamot och talesperson i arbetsmarknadsfrågor. Vi pratar väldigt mycket om hur vi skapar nya jobb i växande företag också här idag vid sidan av förändring och politikskiften, perspektivskiften. Du har också erfarenhet av regeringsarbete, du har varit statsråd och du säger att du vill vara med och leda Socialdemokraterna i framtiden. Är du en sån policyentreprenör? Ja, det... Eller ser du politik som en facilitator som Ulla var inne på? Ja, det tror jag nog mer. Alltså jag tycker Nils Karlsson har en poäng faktiskt att man måste på något vis tala om vad är det som är viktigt för att skapa förutsättningar för innovation. Men sen tror jag nog man ska lämna själva innovationen till företagen och marknaden att lösa det. Och det där tror jag är viktigt. Och då, ibland kan jag bli lite orolig för att politiken liksom älskar att syssla med detaljfrågor som det går liksom att få mycket uppmärksamhet på. Och så, men som inte är så viktiga på riktigt. Och så, om man ska svara lite enkelt egentligen vad som krävs för att skapa ett sådant förutsättningar för policyförändring eller innovationsklimat så skulle man kunna säga att det är utbildning, utbildning och utbildning. Faktiskt. Alltså det är i tre delar. Det är kvaliteten i skolan som just nu sjunker som en sten. Så är det. Fortsätter en sån utveckling kommer vi ha oerhört svårt att konkurrera globalt i framtiden. Vi underpresterar i matematik och naturvetenskap och är mediokra i många andra ämnen där vi tidigare har legat på topp. Det andra utbildningen är ju omställningsutbildning. Det är arbetsmarknadsutbildning, jag var en gång ansvarig för det som heter kunskapslyftet. Alltså att faktiskt ta nya steg, bygga broar till att byta bransch, att byta möjligheter, att gå över till ett annat jobb och skapa nya perspektiv. Det är också ett perspektivskifte på individnivå. Och där är det också väldigt lite som görs idag. Du pratade om de här som, och det tog Nils också, de som idag varaktigt faktiskt står utanför arbetsmarknaden, söker en massa jobb, men de får inte de jobben. Därför att många har inte den rätta kompetensen. Och det tredje är spetskompetensen. Alltså ska vi klara att konkurrera globalt, och det är det vi gör faktiskt idag. Vi måste klara det.
då är Sverige ett för litet land, ska jag säga, för att ha så pass vattentäta skott eller nästan beröringsskräck mellan stat och näringsliv som vi har idag när det gäller forskning, när det gäller spetskompetens och när det gäller utveckling. Vi måste samarbeta mycket mer för att skapa långsiktiga spelregler som gör att man vet vad man kan förvänta sig om man investerar i högkompetens eller kunskapsintensiva verksamheter i Sverige. Mm. Och där håller vi på att tappa just nu läkemedelsindustriföretag och andra som faktiskt inte investerar eller till och med flyttar ut från vårt land. Hur skulle man se på det då? På de annat, om du skulle vrida det perspektivet, det här är jätteintressant. Hur skulle du då se på det? Nej, men jag skulle säga om man ska vrida perspektiv så vill jag ta upp det här ändå. Att vi har pratat väldigt mycket om nyföretagande och det är viktigt. Men tittar vi på vad som är viktigt för svensk ekonomi så är faktiskt innovationskraften i befintliga företag mycket, mycket viktigare. Och det skulle vi behöva lägga mer fokus på. Det är också bra med nyföretagande, men det kommer inte att lösa våra alltså utmaningar eller både tillväxt och nya jobb i Sverige. Tack så länge. Jag vill också att Thomas Tobé nu som har väntat en stund kommer med. Du är också riksdagsledamot. Du arbetar också med arbetsmarknadsfrågor. Du är moderat och är ordförande för det utskottet. Dessutom så är du entreprenör. Du har en bakgrund som företagare inom kommunikationsbranschen. Är du en policyentreprenör? Ja, jag har nog alltid sett på mig som det, åtminstone fram till idag. Jag har suttit ner idag i en 8 timmars ledarskapsutbildning personligen. Och i slutet av den utbildningen så skulle jag då bli någon form av symbol och då blev jag en fabrik. Och det kändes ju inte så där jättekreativt och nytt och innovativt och så. Men tydligen så är jag det. Nej, men jag tycker väl att det är oerhört viktigt att försöka ta lite mer långsiktiga perspektiv i politiken. Det är klart att i den dagsaktuella politiken, där får vi diskutera nivåer på liksom AMS-utbildningar och de olika insatser som vi har. Men det intressanta är väl det långsiktiga perspektivet. Och vi var ett antal unga, får man väl ändå säga, då, moderater som skrev en bok där vi försökte gissa vad är det för Sverige vi vill se om 10 år. Vi gav ut den här boken lagom före valrörelsen också så det inte blev jobbigt för partiet. Och i den då så identifierar vi några saker. Vi identifierar detta att ska Sverige vara konkurrenskraftigt på en globaliserad marknad, ja då kommer det vara oerhört viktigt att vi tar ett brett grepp när det gäller hela företagsbeskattningen och hur man skapar ett innovativt klimat i Sverige. Och där är ju konkret nu en företagsskatteutredning otroligt välkommen. Jag tycker nog, om jag ska ranka någonting som jag personligen är mest nöjd med, så är det att vi verkligen har tillsatt den här nu, att vi äntligen kan få det arbetet igång. Tror du att det kommer leda till ett perspektivskifte? Kanske inte ett perspektivskifte, men jag hoppas att vi kommer att kunna samla oss ganska brett om att det är ett antal skatter som behöver förändras om vi vill ha ett ännu mer innovativt Sverige och ett mer företagsamt Sverige. Så det hoppas jag på. Lite grann av det Ylva var inne på, alltså kompetensförsörjning kommer också vara en avgörande fråga, tror jag. Jag tror i och för sig att vi med detta måste också ta in ett perspektiv när det gäller kompetensförsörjningen. Jag tror inte, och som politiker får man ju tro, jag tror inte att detta med ålder som vi är så sjukt fokuserade på i det svenska samhället idag, det tror jag kommer vara ganska ointressant framöver. Jag tror till och med att fackkunskap kommer att bli mindre intressant. Allt mer blir intressant blir att människor har förmåga att kunna se olika sociala sammanhang, kunna lägga ihop pusselbitar och vara konkurrenskraftig på en arbetsmarknad. Det tredje, och det är ju någonting som vi är bra på i Sverige. Alltså vi är ett litet land som inte har råd med för stora konflikter. Och det är ju den svenska modellen. Alltså skulle vi lyckas samla Sverige, alltså med parterna och med politiken kring hur ska vi få fler gasellföretag att växa fram? Ja, då tror jag vi skulle kunna göra ganska mycket. Men då får man ju också vara beredd ifrån näringslivets sida. Att det är inte bara ett mynt detta handlar om. Det handlar inte bara om skatter och lagar och regler för företagen. Det kommer också att handla om omställningen för oss som enskilda arbetstagare på arbetsmarknaden. Vilket skydd har jag på en allt mer snabbrörlig arbetsmarknad? Och det är frågor som man inte heller kan ducka för, vilket man gör i stor utsträckning idag. Vi får prata med näringslivet här efteråt. Kan du skicka micken vidare till Ebba? För jag skulle vilja återkoppla till er som inledde. Vilka perspektiv lägger du på det här? Ja, alltså, jag skulle vilja efterlysa dels ett behov av att vi får ett perspektivskifte på, kring hur vi ser på vår omvärld och hur beslutsfattare och hur aktiva i samhället ser på vår omvärld. Att vi har
att vi mer och mer får samma verklighetsbild när vi ska fatta beslut och så vidare. Men jag skulle vilja tala om ett annat väldigt viktigt perspektivskifte inom politiken, nämligen hur vi arbetar med politik. Vad har politiken för roll och syfte i samhället? Och där vill jag verkligen trycka på att jag tror att det absolut viktigaste för framtiden för att ta tillvara på de förändringar som sagt har varit igång så länge någon någonsin kan minnas. Det är just att politiken bör vara till för att stötta, inte för att detaljstyra. Därför att vi kan aldrig någonsin hänga med i allting som sker. Bara för att ta ett exempel då, för att knyta an kring detta som sades om att betong är väldigt dyrt att ta bort. Politisk betong är väldigt svårt att ta bort, men väldigt dyrt om man inte vågar ta bort det. Och där kan jag ta ett konkret exempel från min egen hemkommun då, där jag fick lov att vara ansvarig för införandet av eget val, som vi kallade för, som ju kommer utifrån LOVen, lagen om valfrihetssystem. Tack vare den så har vi gått ifrån 5 till 15 utförare i Uppsala. Vi har ett nöjd kundhetsindex som har gått upp. De äldre har betydligt mer tid, alltså de utförare som är aktiva i Uppsala spenderar betydligt mer tid hos den äldre än på sitt eget företag eller att åka mellan de äldre. Och rädslan för att föra fram kritik från de äldre har också försvunnit, därför att plötsligt har makten hamnat hos de äldre. Jag vet att om den här personen, den här äldre, inte är nöjd, då kan den här äldre gå någon annanstans. Och var det här då någonting som kostade mycket pengar ifrån politiken? Ja, det kostade att man skulle utreda, det kostade en hel del debatter och så vidare. Men egentligen så handlade det om att man öppnade upp. Att politiken egentligen tog ett steg tillbaka och satte ett tydligt ramverk som gjorde att många fler kunde komma till. Och att vi kunde ta vara på den mångfalden, den utvecklingen och den förändringen som finns. Och detta har också gjort att vi har kunnat dra ner på enorma kringkostnader i Uppsala för hur systemet var tidigare, då det var stort och klumpigt. Och vi har kunnat få någonting som är mycket mer anpassat efter dem som äldreomsorgen faktiskt är tänkt att vara till för. Och det är väl det jag skulle verkligen vilja få ut här idag, att politiken måste få ett nytt perspektiv på sin egen roll i samhället. För vi kommer aldrig kunna vara de som ska ta ett kliv före, utan därför handlar det om att istället stötta de som faktiskt tar initiativet och är beredda att gå med en idé. Tack för det. Evin, har du också ett sådant exempel på perspektivskifte? Alltså jag tror att när vi diskuterar här så ser vi 10 år framåt, vi kanske ser 15 år framåt. Men jag brukar alltid tänka på min systers barn som är 6, 7, 8 år. När Albin säger till sin mamma, jag vill ha det bättre än Nintendo-spelet som du tog upp, då har han insett kvaliteten. Det är det han vill ha. Han vill ha det nya spelet som är bättre, och det var bara ett halvår sedan han fick se tidigare. Den här snabbheten, den här snabba förändringen som min generation och generationen efter mig behöver och vill se, det är det som kommer vara avgörande för hur utvecklingen sker. Det tror jag är det avgörande. Jag köper inte resonemanget som du nämnde, att låt oss tjäna pengar på det. Albin skulle aldrig acceptera att när hans mamma köper Nintendo att de ska tjäna pengar på det. Han ska säga, låt mig få den bästa kvaliteten och därefter får företaget tjäna pengar. Och det här perspektivet måste vi ha. Vi är ganska måna om att ha kvalitet. Kläder, vi är måna om att ha kvalitet på våra möbler. Och det får kosta oss. Vi är beredda att betala flera tusenlappar extra. Och det är det här perspektivet vi måste ha på samhället. Jag tror att min generation kommer säga, låt skatten vara lite högre om jag får kvaliteten. Jag lovar dig att min generation, kanske när jag är 45, kommer jag säga, bara jag hinner i tid till Göteborg på en halvtimme, då kan jag betala extra. Men då kommer det att kosta. Vår kvalitet som vi vill ha, den snabbhet och den effektivitet, kommer kosta samhället. Och det är det här perspektivet som jag tror vi politiker måste ha. Har vi inte det, så kommer det inte gå bra. Du som vd för Manpower nämnde någonting. Du sa att man kommer från andra ställen och upptäcker det vi har här hemma. För vi gör inte det.
Jag ska säga här, jag brukar alltid när jag går på seminarier blicka över liksom, vilka är det som är inbjudna för att ta del av perspektivet eller det budskap vi ska framföra. Kolla runt. Har vi ens 1% som kommer från något annat land? Nej. Vi måste börja se annorlunda. Vi måste börja se globaliseringen som en del av den tillväxt vi faktiskt kommer att ha. Jag kan säga så här, den iraki som idag kommer till Sverige och till Södertälje ses som ett problem. Men jag tror att om Manpower verkligen vill så kommer de göra att Södertälje kommer vara en av de städer som kommer att kunna exportera arbetskraft till andra länder. Det tror jag, för jag kan säga er, när man ringer från Japan till oss och vill se hur vi arbetar med vår flyktingpolitik, vår mottagande och vi försöker ändra perspektiv, så är det just det här de är ute efter. De vet att de är i behov av arbetskraft. De vet att vi har människor men att vi inte kan ta vara på dem. Det är det här vi måste ändra och det är det vi måste utnyttja. Scania tror att de behöver den irakiska personen bara för att tillverka vissa delar av lastbilarna. De har helt fel. De behöver irakerna för att lära sig hur de ska sälja Sverige utanför våra gränser. Sälja Sverige och de fördelar vi har. Sälja företagets produkter. Där har vi det, men tyvärr, varken här inne eller ute på arbetsmarknaden så vågar vi agera utifrån det vi tänker och det vi tycker. Alltid brukar jag säga att företagarnas VD:er har liksom ett fantastiskt perspektiv om liksom förändringen som ska ske, hur man ska släppa in människor, hur man ska ta del av kunskap och erfarenhet. Men sen när det kommer till anställningsdelen, när det kommer till att förändra perspektiven, så existerar det inte. Tusen tack. Vi stannar där. Du kan få tillfälle att komma tillbaka. Men jag vet att Lars gärna vill komma med ett inspel. Vad jag vet så finns Manpower i Södertälje. Ja, det är riktigt. Vi är jätteglada att du tog upp det exemplet. För att vi har nämligen ett samarbete med Södertälje stad där vi verkligen har varit så framgångsrika att få ut duktiga människor, framförallt från Irak, ut på arbetsmarknaden. Men stämmer det som Emin säger att det är ett helt annat perspektiv som egentligen är mycket viktigare? Ja, jag skulle inte bli förvånad om japanska företag kommer till Södertälje och hämtar de här duktiga människorna tillbaka till Japan. En kort kommentar. Alltså, får jag bara säga att det är vifta, så ska vi försöka spela in det. För nu öppnar vi för en bredare diskussion. Bara en kort kommentar. Manpower Tälje, som ett bolag skapat tillsammans med Södertälje kommun och Manpower, de koncentrerar sig på det allra svåraste, att få ut de som är långt bort från arbetsmarknaden och lyckas otroligt bra. Det kunde ni läsa om i DN. Men det de kan göra, det är att se till att använda sig av den arbetskraft vi har just nu. De välutbildade som pratar flytande engelska och som har sån erfarenhet, men bara blir pizzabagare, taxichaufförer. Så att ta vara på den kunskap som har som kommer från andra länder, det kommer Manpower och Södertälje kommun att tjäna pengar på. Thomas Backman. Jag har två reflektioner. Den första är att det glädjande nog inte alltid syns på utsidan om man kommer från Sverige eller inte. Den andra reflektionen är Thomas, min namne. Jag delar den uppfattningen. Det finns en lite obehaglig gnällighet i svenskt näringsliv som vi vill ha, vi ska ha nya regler och vi ska ha nya skatter. Och någonstans så tycker jag att vi också måste börja fundera på vad vi kan bidra med för någonting. Vi gjorde det för vi satt för ett halvt år sedan och funderade på vad är Sveriges stora utmaningar. Och en av dem är att vi har alldeles för många ungdomar som är alldeles för långt från arbetsmarknaden. Och då startade vi ett projekt som vi har kallat för Unga jobb, där vi under 2010 har erbjudit praktikplatser hos våra företag till ungefär 1500 ungdomar. Vi gör nu en utvärdering av projektet och konstaterar att huvuddelen av dem har efter det här fått jobb. Och vi har gjort det egentligen utan att lägga ner några resurser utifrån bankens perspektiv, mer än att vi har utnyttjat de nätverk och kontakter som vi har. Och de allra flesta av våra kunder ser samma verklighet som vi såg, nämligen att deras barn och deras barns kamrater har väldigt svårt att komma nära arbetsmarknaden. Och det finns väldigt få som inte ville hjälpa till med att försöka lösa det problemet. Och jag tror att om vi kan vända lite på perspektivet och också fundera på inte bara vad vi behöver utan också vad vi kan bidra med, så kanske blir lite lättare också att komma till alla politiker och be och få någonting om man också har varit med och bidragit med någonting. Vi ska höra vad de tycker om det, men först ska Johan Sjöberg säga något.
Ja, jag tänkte det här, vi satt faktiskt igår och tittade på småländsk möbelindustri i framtiden. Och det är egentligen inte så lätt idag för små företagare som vi har den branschen att med teknikskiften, med globalisering och alltihopa detta. Och det är klart att det finns mycket energi, det är inget tal om det, vi kan få många att växa. Men då får man inte lägga energin på fel saker, det vill säga det kan vara byråkratin, det kan vara regelsfrågorna. Men också mycket andra saker som är destruktiva kanske. Det behövs mer energi och det måste riktas på rätt saker tycker jag. Och då måste livet bli lite enklare. Vi måste också skapa smörjmedel för de små företagen att kunna hantera de här stora komplicerade frågorna. Det är lätt för stora företag att fixa IT-experter och regelexperter, arbetslagsexperter, arbetslagare etc. Men den lilla företagen klarar inte allt det där. Och ska det bli att han jobbar med fel frågor så får vi inget bra Sverige. Johan Anker har viftat. Varsågod. Ja, eftersom du hoppade, Thomas, du hoppade på industrin och sa att vi ska säga inte vi sitter mer och gnäller. Ja, nej, vi gör inte. Näringslivet, ja okej. Okay. Vi kan väl säga, jag tycker inte vi gör det. På forskningssidan så är det väl så att vi säger, låt oss slå ihop våra påsar. Vi säger den stora industrirelaterade forskningen samverkar starkt med den akademiska forskningen på det sättet. Och när det gäller utbildning så kan man säga att hela det upplägg som nu skapas kring det och teknikcollege är ju en kreation på det sättet där man har mobiliserat industrin för att just medverka till att utbildningarna, och då framförallt på teknikinriktade områden, operatörsområdena, blir de som behövs i sammanhanget. Tack för det. Skicka micken till Ola. Jag skulle vilja haka på det här med jobb för ungdomar. För förra året så gjorde vi från Stockholms stads sida en utmaning gentemot näringslivet just när det gäller sommarjobb. Där vi sa att vi ska ordna 3 500–4 000 sommarjobb inom Stockholms stad och hoppas att näringslivet gör samma sak. Vi kommer att göra om samma sak i år igen. Och jag tror att det är oerhört viktigt. Och det behöver inte vara liksom hela sommaren som man jobbar, men just det faktum att ungdomar får komma in på en arbetsplats, se hur det fungerar, gör att de också får ett helt annat perspektiv på vad det är för typ av utbildning man behöver. Och där tycker jag, om jag ska vara riktigt ärlig, att företagen kan hjälpa till mera och se det här som en möjlighet. För jag tycker också naturligtvis att det är otroligt viktigt att ungdomar inte bara får erfarenhet från arbetsplatser i offentlig sektor, utan man måste också få erfarenhet från små och stora företag. Men bara det faktum att man får erfarenheten gör att dessa unga människor får ett annat perspektiv. Och vi kan tydligt se att vi hade mycket mindre oroligheter, till exempel i ytterstadsområdena i somras, på grund av att det var många ungdomar som hade någonting att göra under sommaren. Det är många företagare här, eller företagsrepresentanter. Jag hoppas ni tar med er den uppmaningen. Jag tror att vi ska sluta cirkeln här. Därmed inte avsluta diskussionen, utan den får fortsätta. Vi kommer att avsluta med mingel och ni kan vara kvar här. Och jag skulle vilja be Jan komma upp på scenen igen. Vad tycker du att vi ska ta med oss härifrån? Eller är det något perspektiv som vi har missat? Ja, det är ju... Och bli ombedd att avsluta en sån här grej, det är ju lite grann som att vara med i en skräckfilm. Det är inte slut, vi går vidare till en annan fas bara. Inte ens det bara fortsätter. Det är verkligen som en skräckfilm. Mm. Man tänker att man har gjort sitt. Så vet man att man ska sluta när en massa folk har sagt olika kroka saker. Alla vet ju om det där som att hajen är efter ungefär. Men jag ska försöka i alla fall här. Och hur skulle man sammanfatta detta? Och hur väsentligt är det? Jag tänker på det här med perspektivförskjutning och förändring som jag pratade om. Hur väsentligt är det att åstadkomma det? Sen så, den här kommentaren som fick om att betong, om att egentligen det som mina bilder visar också, att betong är väldigt svårt att riva. Det kostar mycket att riva det. Det är ju någonting som har intresserat mig djupt och som också gör att jag alltid är på jakt efter lite annorlunda platser. Och annorlunda platser som för en delen också egentligen kanske hade varit en bättre plats för det seminariet. Därför att det hade visat så väldigt väl hur väsentligt det är att man ibland förskjuter perspektiv. Och för en delen också hur väsentligt det är att man tar beslut och förändras ibland därför att det har en kostnad och inte göra någonting annat också. Så när du sa det där förut, Johan,
så slog det mig att herregud, på vägen in hit, bara inte fem minuter, vi var många som gjorde det misstag idag, ungefär 20 minuter härifrån idag, så såg jag en fantastisk övergiven plats. Eller ja, den var ju inte övergiven, den borde ha varit övergiven. Jag såg Slussen helt enkelt. Så på sätt och vis också visa att du har fel, därför att till slut så river ju betongen sig själv. Alltså det... Det är också det där exemplet med mina gymbyvänner glada här också, när man tar Slussen som det ultimata exemplet på att man behöver förändras, därför att om man inte förändras så har det ett pris. Till slut så kommer Slussen att riva sig själv och ta med sig en förfärlig massa människor ner i Saltsjön, blir det väl vad? Ja, Slussen är oerhört intressant, därför att vad handlar det om egentligen? Det som det handlar om, ja, det är betong, va? Det är mental betong också. Det är oviljan att förändras, därför att vi har sett samma sak så länge. Samma sak är ju i företag också, samma sak är ju i offentliga institutioner. Det kan till och med vara så att det är likadant på universiteten, har jag en känsla av. Alltså, Slussen är den perfekta metaforen egentligen för det vi har pratat om här, och vad som händer. Och alltihopa blir som, även mina bilder här borta, är Slussen alltihopa alltså. Nej, det är det som det handlar om, och det är där vi skulle ha haft seminariet egentligen. Nej, nästa gång bjuder vi in till Slussen, om den finns kvar. Och, Jag tänkte säga att då håller vi tummarna också för att det inte blir den dagen som Stockholm får ett smärre här jordskarv. De hade ett i Falköping i natt. I vart fall, vi ska ju inte behöva vänta på de där jordskarvena. Mm. Utan det är väldigt väsentligt att vi förskjuter perspektiven och sen också att vi ser förändringen. Som sagt, det är väldigt skönt att spela samma boll hela tiden, eller spela de bollarna som gick igår, och man gör det bättre hela tiden, men ibland måste man flytta sig framåt. Och som sagt, tänker vi på Slussen allihopa, så vet vi vad vi behöver göra. Tack Jan. Då kan vi avsluta det. Som tur är kommer de flesta passera Slussen på vägen härifrån, så ni får en påminnelse om dessa slutord. Jag vill rikta ett stort tack till alla som har varit här. Paneldeltagarna får som särskilt tack en bok, Jan Jörnmarks samlade fotografier från övergivna platser. Kanske är Slussen med i framtiden. Vi slutar inte här, utan vi fortsätter diskussionen. Det finns en buffé uppdukad i den änden av rummet, och klockan 18 startar en guidad visning av museet, så ni som är anmälda till den kan samlas ner vid dörren. Jag tycker att vi ger en varm applåd till panelerna som har varit vänliga att komma hit. Väl smaka. Mm.